Öppna dörren, Nanny. Alls. Vilken äcklig liten vit råtta. Sabla, Penna. Sabla, Nedrans, Knäppa, Penna. Jag behöver inte någon av er. Jag klarar mig. Vänta bara. Ni ska ångra er korkskallar, era dårar. Har ni fattat det? Jag tror hon menar det, Jalle. Hallå? Jalle! Jalle, din idiot! Jag gillar det. Plöffen fårskalle! Va? Åh, inte ni, damen. Jag menar Jeppe här. Åh, vilka genier! Era idioter! Era dårar! Forskallar! Okej! I hennes blick du ser av en sjuka elakhet och hat. Det här fula lilla huset, det är ditt drömslott. Oj då. Och stackars Roger där uppe, han är din stora starka riddare. Spin it back.